Ja. Kära vänner. Portarna till Mordor. Håll på öppen, ass. Det står dramatik för dörren. Och vi kan väl fylla på med amerikanskt, som amerikanerna säger då. Bara för att man inte ser vad som händer. Så innebär det faktiskt inte att det inte händer någonting. Det behöver inte vara så. För nu händer det. Det händer massor, helt enkelt. Vi skriver den 21 januari 2022. Och det är den sista vardagen i en vecka. Sista vardagen i veckor består vanligtvis av fredagar. Ja, så är det. Och på fredagar då har vi någonting som kallas för fredagsmys. Ja, ett institutionaliserat begrepp i Sverige. Det tycker akademin är fint. Lite fluffigt, språkligt. Vad betyder det egentligen? Ja, för vår vidkommande så betyder det omvända. I förhållande till vad den svenska Stockholmsbyråkratiska statsförvaltningen önskar. Och det är vi tacksamma för. Tacksamma, det är vi också för det ni gör. Fantastiskt. Och det blir bara bättre. Det blir bara bättre för varje dag som går. Ni gör en fantastisk insats. Och det här går som tåget. Det är otroligt glädjande att se all korrespondens ni skickar. Att jag inte hinner svara, det är lite som det är i det här läget. Och ja, min Facebook-vistelse i finkan, den tar ju slut här om ett par timmar. Jag har ju fått påökt och efterhand av en eller annan anledning. Så det är lite märkligt, men märkligt är det kanske inte egentligen, för mycket kanske ser märkligt ut, men det har en fullt logisk förklaring. Det här är historiens största stingoperation utan någon som helst jämförelse. Det är ett enormt planeringsarbete. Vilket vi alldeles strax kommer tillbaka till. Som sagt, ni ska ha det största av tack för gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Ni ska ha det största av tack för att ni faktiskt fördjupar er. Och vidgar era vyer, era perspektiv, er överblick, er optik. Som gör att ni utvecklas som människor, individer. Vilket är förutsättningen för att samhället ska kunna utvecklas. Ni ska ha tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Tack. Jaha, och vad är det som händer som är så jävla märkvärdigt egentligen? Ja, det här har jag hållit på länge. Länge. Sen gammalt. Och många av de här sakerna är ju väldigt stora och svårbegripliga rent ut sagt. Hur är det egentligen med den här Genèvekonventionen? Hur är det egentligen med Nürnbergrättegången? Hur var det med Nürnbergrättegången? Var det inte så att de i vanlig ordning då var lite lätt infekterade av enskilda intressen på något vis? Var det inte så? Jag tror det, faktiskt. Jag tror det. FN är det också kanske lite infekterat. Måste det här exponeras på något vis? Måste det skapas en opinionsbildningsmässig hävstång för ytterligare information som kommer i ett senare skede? Kan det vara så? Det kan vara så, ja. Man kan nästan säga att det är helt säkert att så det är, helt enkelt. Och det här gäller allt. Det gäller allt i det här. Och vi ska väl börja lite med ett passande exempel som amerikanerna tog upp i natt då. Och det är ju lite målande så, men för vårt vidkommande så är det ju lite annorlunda i vanlig ordning, eftersom vi sitter i en lite annorlunda position när det
gäller då förhållande till kärnan i den djupa staten, som är liksom det springande i, det springer ur det, alltså allting som sker runt om oss på vår jord. Det gäller att komma åt det här, det gäller att göra det koordinerat, samfällt. Och det är därför vi ser den här kanske ibland lite märkliga teatern. Det här beteendet, man har lite svårt att tro. Och det är klart, det är lätt att förledas till att tro då att det här handlar då främst om att de ska införa den här grymma, modiska, ja, vad han nu heter då, Schwabben där och hans polare. Ska göra det något dramatiskt här. Men de är inte riktigt på banan helt enkelt, det är ju så. Det är ju så, de har inte så mycket att komma med mot underrättelsetjänstkollektiv till exempel. Och jag menar, i sådana fall behövs det ju bara lite kinetisk militär verksamhet. Så håller ju de käften. Så är det ju också. Men för att kunna använda den kinesiska militära verksamheten så måste man kanske ha någon form av laga stöd för det, för att det här inte ska bli problematiskt i efterhand. Och jag tror i det här sammanhanget att de som har planerat det här faktiskt har, ja, de har nog lagt lite möda helt enkelt för att få det här tätt och bra. Det är nog inte så många misstag. Det må ha varit nära vid flera tillfällen. Det vet vi inte. Men en sak i alla fall helt säker, och det är det att de står på. Och det är inte så att de bara står på för de inte tror de ska liksom komma i mål med det här. Det tror de. De vet att de kommer i mål med det här. Och det är helt säkert att de gör det. Helt jävla hugget i sten säkert är vad det är. Jaha, och nu när Durham samlar in allt som går då från tidigare administrationer och ja, till exempel det här med Bush. Hur var det där med Florida egentligen? Vad spelar det för roll egentligen då? Ja, det är väl så här då. Vi har haft de här diskussionerna i olika grupper då. Vad är liksom den rättsliga grunden egentligen i det här? Och det är svårt att se liksom riktigt klart. Och det här med lagstiftarens mening i olika sammanhang och de exekutivordrarna och så vidare. Det är lite svårt att överblicka det där. Framförallt de här exekutivdelarna är ju väldigt svåra. Eftersom de till stora delar inte är offentliga. Men det har man ju rådit bot på nu här på ett väldigt fiffigt sätt skulle man väl kunna säga. Som naturligtvis inte alls var planerat utan bara blev som man hade lite tur där helt enkelt. Och ja, Durham samlar alltså in det här och de har ju just öppnat så de här dörrarna till helvetet eller portarna till helvetet eller Mordor då. Och det har ju blivit ett godkännande då av handlingarna gällande Donald Trump och händelserna då kring den 6 januari 2020 i det här. Och det innebär ju någonstans då också att högsta domstolen kan ju knappast säga nej då när man begär ut de här tidigare upplagorna i de här sammanhangen från andra presidenter och andra förvaltningar, till exempel utrikesministrar och andra som Hillary Clinton och så här. Mm. Det kan ju bli lite förnumstigt kanske. Eller så. Ja. Och lägger man ihop det här i pussel då och korstabulerar, så kommer man ju kunna konstatera då att ja, det här ser ju inte bra ut. Och det här angreppet då från någon form av entitet som inte riktigt är, så att säga, klart avgränsad i egentligen i något sammanhang. Det är alltså någonting som har pågått väldigt länge det här, med att manipulera val, med att sätta till proxys i regeringar för att kunna styra utan att synas, att kunna verka utan att synas. Och en konstform skulle man kunna säga att ha utvecklats till, utan några som helst tvivel. Och i Wikipedia så står det ju som bekant så här då, när det gäller stormningen av Kapitolium så var det ett upplopp som ägde rum den 6 januari 2021 i Washington DC i USA, när anhängare till den då sittande amerikanske presidenten Donald Trump stormade den amerikanska kongressbyggnaden.
Men nu var det ju ingen som blev åtalad för det här, ja, brottsrubriceringen uppror då eller motsvarande. Det var ju inte det. Konstigt. Och nu när de här är ute då, de här, är det någon möjlighet kanske att den här herr Epp då, som står där och uppviglar, finns han kopplad kanske till FBI? Kommer det kanske visa sig att FBI faktiskt har massa aktörer inblandade i det här? Det är ju det där med de där underrättstjänsterna igen. Vad ska vi med dem till? Vilka ärenden springer de här egentligen? Vad verkar de för egentligen? Vilka syften är det som de försöker tillgodose med sitt agerande? Det där är viktigt att tänka på. Väldigt, väldigt viktigt nu. Och vi kommer naturligtvis tillbaka till det här. Det här är en otroligt omfattande fråga. Och det kommer bli så med tiden att det här rättsliga systemet, eller det juridiska systemet, internationell rätt, det har ju inte exakt bromsat den här utvecklingen av någon anledning. Om vi drar oss till minne det här med den här operation Stella Polaris till exempel. Varför gick det som det gick? Hur var det här med Hörningsholm? Hur var det här med han pansargeneralen Patton, han med elfenbenskolvarna? Han som är på OS 1912 i Stockholm, solskensolympiaden. Det är inte så svårt att få ihop det här. Och ni ska ha naturligtvis som vanligt ett jättetack för att ni ber folk titta på de här föreläsningarna som vi har på nätet nu. Och det är ju väldigt många människor, vi är på väg mot 300 000 totalt på dem då. Och det får man väl anse rätt hyfsat i ett land av den här storleken helt enkelt. Och det gör ju naturligtvis att nu är det här i en enorm rullning dit som det lutar. Och många människor gör precis som vi har sagt att de skulle göra nu. De tycker att nej, man får nog fan göra rätt nu egentligen. Det är bara så. Och vi har liksom passerat den punkten, eller den Rubicon-punkten där, ja, nu är det dags att säga som det är. Sen får det bli vad det blir helt enkelt. Så här har jag gjort och så här tyckte jag då och jag förstår att det var fel. Och förlåtelse ska alltid ges till den som uppriktigt söker den. Inte till läpparnas bekännelse. Det är inte värt någonting. Men en förklaring till varför kan utgöra en ursäkt. Så är det. Förlåtelse. Så är det också. Jaha. Och det är ju fantastiskt att du får vara med och uppleva det här. Det är bara så. Det är bara så. Det är den största omvälvningen i den moderna människans historia. Utan någon som helst jämförelse. Utan någon som helst jämförelse. Så är det. Jaha. Och underlivsporslinet, han oroar sig numera för valfusk då under valet 2022, det här mellanårsvalet här som kommer. Så han måste då så att säga få till ett antal förändringar. Det här var igår eller om det var i förrgår möjligen. Som man uttrycker den här farhågan då. Och det är ju lite särskilt då, för det innebär ju någonstans att då börjar ju komma näbbiga frågor då. Och om man är nu så orolig för att det ska bli valfusk då om man inte gör de här förändringarna, kanske det kan ha förekommit valfusk tidigare då eventuellt. Och ja, vad ska vi säga? Fryntliga Jensaker där, hon har ju svårt liksom att få ihop det här nu. Det är ju så. Av förklarliga skäl alltså. Det är så att hon har stackt upp sig då på goda grunder skulle man väl kunna säga. Men det är också så här att det är klart att Jensaki vet om vad det här är för någonting. Tro inget annat. Och ja, vad ska vi säga? Det här med dinos och rhinos. Ja, det är ju vad det är. Man ger sig inte in i ett sånt här företag utan att ha förberett sig. Det är bara så. Och det kommer att visa sig. Precis som det kommer att visa sig att de värsta förrädarna, de visar sig alltid sist.
Så är det. De visar sig alltid sist. Mm. Och det gäller för båda sidor. Härskaren och söndring fungerar åt båda håll. Det är liksom en av de grundläggande principerna i det här. I det moderna kriget. Det moderna kriget som består till 80% av informationshantering, till 20% av ekonomi och 15% av ekonomi. Jag har sagt det för många gånger, tror jag. Och 5% kinesisk militärverksamhet. Ja, och vi har en massa olika saker. Och nu blir det lite korsvarianter här, skulle man kunna säga. Korsstabilitetsvarianter. I det här då så kan man väl säga så här. Alltså, när underlivsporslinet uttrycker att han oroar sig för fusk i valet 2022, om man inte får igenom de här förändringarna, då är det liksom, kombinerar man det med annat så börjar man se ett mönster här. Och man kan väl säga så här, Investors vd Johan Forsell varnar för utmaningar 2022, men känner sig ändå optimistisk och spänd på de möjligheter som en volatil miljö kan bjuda på, säger han i en intervju med Dagens Industri TV då, där han också kommenterar det kraschade Sobi-budet. Och vad vi snackar om Investor i det här sammanhanget, det tror jag nästan de flesta som följer den här kanalen har förstått vid det här laget. Nu är det ju så att nu börjar resten av världen se det, eller har de sett länge, eller i alla fall några delar av stora världen har sett det här länge. Och nu kommer det svenska folket att se det här, och det här kommer, precis som jag sagt hela tiden, det kommer att komma rullande in utifrån, och då gäller det att vi här visar att vi faktiskt har försökt och försöker att skapa en mer upplyst och medveten befolkning för att minska det här globala lidande som den här pesthärden har spridit runt planeten. Och vad sa kineserna i de här sammanhangen? De sa det klockrent i en omskrivning. De hade nog kanske läst lite om forna begrepp och sådär. Men känner kanske, jag vet inte. Eller känner till och med. Ja. Valens väg, havet och det här. Mm. Omskrivningar, metaforer, liknelser i det här. Vikingarna var pigga på det redan då. Vilket då man ska se i ljuset av att då kanske de höll på med sånt här redan då också. Man vet ju inte, man kanske förstod att andra inte förstod den typen av kommunikation lika bra. Det blir lite som att verka utan att synas i alla fall då. Kanske. Ja, jag vet inte. Det där är ju någonting som man får fundera på. Om man inte har tänkt på det tidigare. Det kan ju vara så. Faktiskt att det här är gammalt. Riktigt, riktigt gammalt. Jaha, Investor lämnar på fredag sin rapport för fjärde kvartalet. Och där varnar Johan Forsell för de många utmaningar som bolaget står inför i år. Och det kan man väl kanske säga är i alla fall den här fredagens understatement. Det får man nog säga. I alla fall. Och hur det här kommer att bli då, det är klart, en volatil miljö, det kan man väl säga, ser det ut att ligga i farans riktning, och ja, det är nästan svårt att se att det kan bli något annat, men det är klart att det ser snyggare ut med en varning så här, och man får ta tuggorna i lagom storlek för att man ska kunna svälja helt enkelt. Det går inte med en elefant i truten på en gång, faktiskt, nej. Om han känner sig pessimistisk, får han frågan. Ja, man får väl säga att det var väl en lite retorisk fråga egentligen. Men då säger han att det är tvärtom i alla fall. Och ja, vi får väl se. Vi ser många möjligheter att flytta fram positionerna i våra egna bolag och ta marknadsandelar. Och det kan man ju säga en del helt enkelt. I det här läget, det får man nog anse. Och ja... Sen är det inte omöjligt att vi också kommer att se en ganska hög volatilitet framöver, och det skapar ju också möjligheter. Ja, det är inte omöjligt i alla fall. Nej, men det kan man ju säga så här. Det är ju en lite återhållsam formulering i de här sammanhangen. Återigen, det handlar om språket, det handlar om orden, det handlar om att ord styr tankar i det här. Så. Ja, och där har vi då ett mindset, alltså en känslo... eller ett antal känslogrundande värderingar som vi har fått implementerade i, och som gör att vi är ganska sårbara eller mottagliga då, ska man säga,
för den här typen av signalering. Det där är ju naturligtvis så att människor som håller på med finansiell handel och så vidare, de kommer ju att hålla i det här väldigt länge. De är ju inte beredda att se att allting de har hållit på med var fullkomligt värdelöst och meningslöst och egentligen, ja, ett rent parasitbeteende på så att säga, den produktiva delen av ekonomin. För det här skapar ju egentligen ingenting, utan de vill ju så att säga rättfärdiga sig själva moraliskt i någon mening i alla fall. Och vi får väl se hur det går med den saken och målsättningen. Jaha, under 2021 investerar Investor 7 miljarder kronor, men skuldsättningen är ändå knappt 2%. Och det, den goda form som bolaget är i har möjliggjort för styrelsen att föreslå en utdelningshöjning från 2021, berättar han. Och det kommer ju säkert glädja väldigt många något i det här, som anar vad det här är för någonting. Så är det också. Och så det finns ju ett antal företag i det här, så ja, det är lite speciellt helt enkelt, och det är lite strulig i det stora hela skulle man kunna säga av någon anledning, och den där anledningen är naturligtvis att Investor är just Investor, Investor har bedrivit en verksamhet som Investor har bedrivit, så kan man säga i det här. Framåt är det positiva att på, ja, när det gäller till exempel Mölnlycke då, så ja, de är faktiskt tillbaka 100% kapacitet när det gäller att få ut ordrarna till kunderna. Och ja, han får frågan också så här, när det gäller det här med Ericsson. Alltså Investor satsar en miljard på att utöka sitt ägande i Ericsson, är konstigt. De kontrollerar ju redan det. Hur kommer det där så? Varför gör de så för? Vad beror det på? Hur ser framtiden ut för Ericsson i det här? Är det så att Ericsson kanske finns inblandat i, vad ska vi säga, tvivelaktigheter när det gäller olika, ja, demokratiska former i olika länder genom telekominfrastrukturen till exempel? För det är väl så att det här Ericsson är någonting som Mike Pompeo uttryckte var ett nationellt amerikanskt säkerhetsintresse. Det verkar konstigt det där. Fast egentligen naturligtvis helt jävla uppenbart. Och det blir allt mer uppenbart för var dag som går i den meningen. Ja, angående den spruckna Sobi-affären då, där Investor i linje med bolagets styrelse ställde sig bakom budet, säger Johan Forssell att Investor helt sonika tyckte det var ett rimligt bud, men likaledes Investor ägda AstraZeneca med innehav i Sobi tyckte annat och därmed föll affären. Den typen av schismer har man inte hört om så ofta. Man tar vad man har, så Kajsa Varg. Påminner inte det där förresten lite grann om Bosch-affären? Upplösningen där som man torgförde. Jo, det gör det ju. Hur var det nu egentligen? Det var två stycken som hette Wallenberg. En hette Jakob och en hette Marcus. För ovanlighetens skull. Ja. Den ena sa till amerikanska utrikesdepartementet och amerikanska justitiedepartementet att den andra hade blivit galen och gått bakom ryggen på honom. Ja, och nu skulle han avskiljas från verksamheten. Ja, ja, det låter ju väldigt fantastiskt det där, får man säga. Ja, det är lite bra. Det låter lite som samma grej, va? För de som känner till det här, inte det är lite komiskt nästan? Jo, men det är ju faktiskt lite skrattretande. Ja, vi gjorde vår bedömning i linje med Sobis styrelse. Hur andra aktieägare fattar sina beslut är deras ensak att svara på, sig här Forssell där då, grötmyndigt. Ja, men det är lite gulligt det här tycker jag. Det är lite fint helt enkelt. Och jaha, vi har kommit fram till elen. Vi ska ta en energisväng här också som vanligt. Och det där är ju ett evigt gissel, va? Och jag tror väl kanske att de flesta börjar förstå att det här är inte riktigt seriöst. Alltså det är snudd på rakt igenom helt oseriöst
Eller rättare sagt, det är helt jävla oseriöst. Och de flesta börjar ju se det nu. Och de här elpriserna, de är ju för kul alltså. De bara hoppar lite hit och dit, va? Det verkar vara... Ja. Och allt är ju liksom inte ens... Ja, energin, själva kostnaden för energin, utan en hel del andra konstiga, mystiska... Och prisbildningsmekanismen verkar oerhört mystisk. Den styrs genom någon nordpol och inte den som Ture Sventon hade, det där lilla kylskapet som han förvarade temlorna innan han var ute och flög, va? På flygande mattan. Nej, utan, och inte den geografiska heller då, naturligtvis. Och ja, det där är ju lite udda. Inte? Jo, faktiskt är det. Ständigt denna väsla skulle man nästan kunna säga på det temat. Och den här vintern har gjort elområdet till ett, ja... vardagsord för svenska konsumenter. Och när man ser det här då, att det blev lite fel här helt enkelt, så får man nästan ställa sig frågan, kan det, vad var egentligen syftet med det här med elmarknaden och indelningen av de här områdena? Var det som någon del i den här egentligen önskade prisbildningsmekanismen kanske? Sett till utfallet får man nästan det intrycket faktiskt. Det är oerhört svårt att tro att det var på något annat vis i alla fall. Och alltså, vi inväntar den förklaringen, och det kommer naturligtvis en förklaring, men jag vet inte riktigt om jag tror liksom det på nästan blir tårögd av glädje eller av skratt kanske snarare. Och ja, den här vintern har alltså gjort elområdet som begrepp betraktat i ett vardagsord för svenska konsumenter, när det har blivit tydligt att elpriser beror på var du bor, till exempel då. Vissa dagar har en skåning tvingats betala 6 gånger mer för en kilowattimme än en norrbottning. Jaha, ja. Det måste ju vara produktionspriset som är avhängigt här. Ja. Bakgrunden är en gammal konflikt med vårt grannland då Danmark, alltså branschorganisationen Dansk Energi, protesterar mot att Sverige begränsar elexporten. Ja, alltså, vänta här nu. Om Danmark inte har någon elproduktion att tala om, eller överhuvudtaget kanske, rent utav, då ska de ha, alltså, som de ser, då ska de ha rätt alltså att köpa tillsammans, är det så de tänkt, till samma pris som Sverige har då, medan vi exploaterar älvarna då och förstör miljön och allting då och så vidare. Eller hur fan tänker de? Vi står med notan och de tar nettot. Det verkar vara en lysande affär faktiskt. För övrigt som det stort fungerar, men ändå. Det där verkar lite dumt i alla fall, och det är inte säkert att den politiska kulissen skulle gå hem i särskilt många stugor, speciellt inte de här tiderna. Naturligtvis inte. Och Dansk Energi protesterade alltså mot den här begränsade elexporten, och man fick stöd av EU-kommissionen som 2010 krävde att Sverige skulle hitta andra sätt att hantera svagheter i vårt transmissionsnät. Och ja, det är ju naturligtvis, ja, då blev den här lösningen med 4 elområden, SE1 till SE4, som infördes i november 2011. Det är så kallat. I den så kallade kraftbalansrapporten för 2012 skriver den ansvariga myndigheten Svenska Kraftnät så här, på en mycket fin prosa naturligtvis: eftersom det finns ett betydande elunderskott i södra Sverige medför elområdesindelningen på kort sikt ett relativt högt elpris i söder jämfört med norr. På längre sikt medför indelningen en bättre fungerande elmarknad när prissignalerna nu tillåts nå fram till marknadens aktörer. Jaha. Då alltså skulle produktionskapaciteten som en konsekvens av det här skulle på något vis öka då. Det måste vara så man har tänkt att man ska tänka när man hör det här då, eller det är själva spinnen eller spinnet på det här. Jaha, ja, det verkar konstigt. Jaha, nu väntar och så ser vi. Tanken var att reformen skulle stimulera ny elproduktion i söder och i elområden 3 och 4. Så har det inte blivit enligt DNs genomgång. Häpnadsväckande konstigt alltså. Där vi har jämfört statistiken från 1 januari 12 med samma datum i fjol. Den sammanlagda elproduktionen i de två södra elområdena har faktiskt minskat 2%. I de två norra har den stigit med totalt 35%. Jaha. Så man börjar,
man börjar inte tillverka där det var dyrast att tillverka heller då alltså. Det var ju konstigt. Man ville ha ner produktionskostnaden alltså. Jaha, så originellt. Det måste vara enda gången i historien. I ett vinstmaximeringsbaserat system. Eller kanske inte va? Nej, det låter lite löjligt där nästan. Ja, det är uppenbart att prissignalerna inte har varit tillräckligt starka då för att ändra situationen. Utvecklingen har blivit en omvänd alltså mot den eftersträvade. Och det är det vi vill ha sagt här då naturligtvis. Kom igen nu. Att de kan köra sådana här grejer, det beror på att folk inte engagerar sig. Och det är precis som jag sagt om det här med politiken. Man kan skita i politiken, men tro för fan inte att det inte kommer en dag då politiken hör av sig. Politiken skiter inte i människorna. Det är ju det den går ut på. Den går ut på att sminka grisen på ett sätt som gör att människor finner den attraktiv. Eller i alla fall inte lika motbjudande. Så. Sen kan man naturligtvis säga att det här är absolut nödvändigt. För annars kommer hela jorden gå under. Och annars kommer, ja, ni känner själva till. Det kommer bli krig och det kommer bli elände och fan och hans mormor. Mm. Säljargumenten är ju lite sådär, ja, det är som de är helt enkelt. Jaha, och ja, överskottet har ökat alltså där förbrukningen är lägst och tvärtom. Elmarknaden har inte premierat ny produktion, säger Ulf Moberg, teknisk direktör på Svenska Kraftnät. Och han måste ju liksom ha svårt att hålla sig för skratt åt dårarna som har köpt de här jävla sagorna. Såklart. Ja, ett annat problem är att det finns brister i överföringskapaciteten mellan norr och söder. Det är brister som Svenska Kraftnät ska bygga bort. Men som Moberg säger, det ligger en bit bort. Ja, okej. Okay. Men vänta nu, hur var det med Vattenfall? Gjorde de någon vinst eller? Eller Svenska Kraftnät är ett separat bolag. Visserligen var det väl andra pengar som betalade för de här kraftnäten egentligen i grund och botten. Men sen var det liksom ett bolag och sen så privatiserades väl det till delar och så här. Det är ju liksom inte staten som håller i det där längre. För då hade ju inte de här frågorna ens behövt uppstå. Men då kan man ju å andra sidan säga så här, ja men då hade de ju inte fått in några momsintäkter och skatteintäkter. Ja, men kanske syftet med den där verksamheten, vad ska den vara egentligen? Vad ska kraftproduktionen vara till för? Vad ska en sån sak som gruvnäringen vara till för? Ska vi skeppa ut hela landet och så massan så att säga befinner sig på annan geografisk plats och så ska vi sitta kvar här i någon jävla stenhög eller stengrop? Hur är tanken här, långsiktiga tanken? Det kanske inte finns någon sån som ser ut på det sättet som vi riktigt förväntar oss nu. Kanske det, sådär. Och jaha, det är ju lite speciellt får man nog fan säga. Ja, det är genomgång visar en sak tydligt. Vindkraften har fått en rejäl boom. Det märks. I alla områden, på alla områden eller inom alla områden heter det, även om det gäller för Dagens Nyheter också. Allra mest i Norrland, som redan hade mest produktion. Man kan ju tänka sig att man smällde upp så där mycket kraftverk i Mellansverige, då skulle det bli lite livat. Det tror jag nog. Så det var liksom inte aktuellt. Men som sagt, de har problem med andningen i Norrland på det viset. De har inte protesterat så mycket genom de senaste 3 veckorna i alla fall. Eller kanske lite längre bak än så också. Jaha, men vindsnurrar inte så bra när det inte blåser. Svagare vindar, sämre fyllda vattenmagasin och höjda gaspriser i Europa har tillsammans skapat en prischock som fick regeringen att införa ett 3 månaders stöd till svenska hushåll. Och vänta här nu. Nu ska vi se här. Hur är det här egentligen? De här sämre fyllda vattenmagasinen. Var det verkligen så egentligen då? Jaha. Ja, men svagare vindar. Okej. Okay. Ja.
Höga gaspriser i Europa. Ja, ja. Men gaspriserna i Europa, de kan man väl säga, det finns ju massor med gas tillgängligt om man bara ser över den politiska horisonten lite grann. Så det kan inte vara det. Det här med vindarna och vattnet, det, ja. Ja, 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 ja. Men det, för övrigt är det väl så, vinter är kallt ganska ofta i Norrland, så kan man väl säga. Sådär. Det händer ju ibland i alla fall. Då blåser det ju mindre, det är ofta så. Så är det ju. Och när det är för jävla kallt och blåser ändå, då kan man säga att då är nedisning ett ja, löjligt återkommande problem. Så kan man säga. Också, det kan man ju faktiskt säga. Ha. Ja, det har ju skett trots lägre priser där avgörande har istället varit bra vindlägen och stora områden med gles befolkning, kommenterar den här Moberg då. Och ja, det är ju som det är. Svenskarna lärde sig att vi är ihopkopplade elmässigt med andra länder, och det var ju det här med exporten alltså. Hur fan kan priset gå upp om vi exporterar? Ja, det beror på att de tar våran el alltså. Någon annan köper den. Som kanske inte har tillgång till. Det är klart de är villiga att betala vårt pris som har tillgång till den naturresursen. Men vem är det som vinner på det här? Vem tjänar? Vem ligger bakom det här egentligen? Är det här någonting som kanske finns förgrenat ut över planeten i stort? Hela energimarknaden kanske är en ren och skär bluff. En konstruktion för att gynna samma gamla vanliga enskilda nyttomaximeringsintressen. Kan det vara så? Ja, och sen så är det som det. Jaha, det finns andra problem då, som långa osäkra tillståndsprocesser och en enorm politisk risk som gör att företagen tvekar. Kommer det förbud? Ja, det ska någon produktion subventioneras med mera. Den risken består så länge det inte finns en bred majoritet bland de politiska partierna. Och hur ska man kunna komma till en sån då? Det här är ju, alltså, det är ju här då. Å andra sidan så har vi de här enskilda vinstmaximeringsintressena, och de är ju inte intresserade av någonting annat än att det, så att säga, råder ett underutbud, för på så vis kan ju de alltid höja priserna. Och det är ju lite grann som glasmästarens barn, risken eller möjligheten till att de skulle låta bli att fingra på den funktionen politiskt på ett eller annat vis. Den är ju fullkomligt löjeväckande. Och om vi, som vi sa tidigare då, att om det här nu börjar någonstans med att man försöker då tillsätta regeringar och ja, lagstiftande församlingar med individuellt innehåll eller personer då som faktiskt gör som man förväntar sig från de här vinstmaximeringshållen, ja då blir det ju fan som det blir alltså med det här. Det ska man ha riktigt klart för sig. Det kan ju liksom inte bli på något annat vis. Ser vi några politiska partier som adresserar de här frågorna? Man skulle ju kunna tänka sig att Miljöpartiet skulle ha gjort det. Miljöpartiet gjorde aldrig det. De tog aldrig upp det här med älvarna. Det var aldrig så. Kärnkraften förblev mördarfarlig. Och så vidare. Så här har det varit hela tiden. Det har aldrig varit annorlunda. Det är inte annorlunda nu heller. Det är bara så. Det är. Och hur har det här varit möjligt överhuvudtaget? Ja, det finns inget tjänstemannansvar. Det finns en utnämningsmakt. Det finns ingen maktdelningsfunktion för kontroll. Det finns folksuveränitetsprincip. Och så vidare. Och så vidare. Jaha. Men om priserna fortsätter att vara höga i söder, ändrar inte det läget? Det är ju en, ja, vad ska man säga? Det är osäkert, svarar Moberg då. Och ja. Jag vet inte. Varför gör man den här typen av utspel i... Det är osäkert. Jaha. Men som sagt, i bakändan är det ju så här, det här är ju meningen hela tiden. Vinstmaximeringsintressena har ett syfte. Och det är inte det allmännas bästa. Punkt slut. Det kan inte vara omöjligt att begripa liksom.
Och det här kommer vi naturligtvis tillbaka till hur många gånger som helst om vi vill då. Men ja, sådär. Och ja, det är i alla fall, hur ser branschen på elområdesindelningen? Ja, teoretiskt sett, ja, är de ett marknadsmässiga metod då för att hantera flaskhalsar i stamnät? Men det är ju teoretiskt sett. Men om då räcker det ju med att det är en enda faktor i den där ekvationen som faktiskt inte är vad den utges för att vara, för att hela det här ska rassla ihop bara och bli något pannkaksmässigt. Och det är det ju nu. Och kan de här utspelen som den här artikeln också, kan den ha det som syfte att folk faktiskt ska begripa vad det här är? Att det ska bli en bild. En optik alltså. Som skapar en bild. Som talar för sig själv. Den sätter ord på sig själv. Det blir uppenbart. Det är nog så faktiskt. Det är nog faktiskt så att den svenska regeringen har inte så många val i det här. Investor har heller inga val uppenbarligen. De gör som de är åtsagda tydligen. Och det är inte heller svårt att förstå. Varför skulle Investor slänga ut en miljard på aktier i Ericsson när det amerikanska justitiedepartementet sitter på knapparna och styrspakarna? Nej, sådär alltså. Ja, det är, man menar då från den här Mobergs sida att den översyn så av elområdena som nu görs inom EU, som det är ett steg mot en inre marknad för el. Och frågan är väl då om det här blir det här bättre eller sämre då för Sverige med den billigaste elproduktionen. Den svenska befolkningen, kommer den att dra den större nyttan av att elbolagen kan höja priserna om de kan agera på EUs inre marknad i en större utsträckning? Ja, men då får man vara dum i huvudet om man tror det. Men det är bara så. Och det är bara att acceptera det. Så vad är lämpligt egentligen? Är det ens lämpligt att ha privata aktörer som sitter på spakarna i det här? Och gärna vårdning undrar. Det här betalades som en skattemedel där. Ja. Och vad blev det sen då? Hur kom det sig att politikerna gick med på det här? Vad var liksom incitamentet för dem att göra något så jävla korkat mot befolkningen? Ja, vad kan det vara? Ja, jag har ingen aning faktiskt. Jaha, det finns kritiker mot det här dock alltså. Det finns någon som säger att alla svenskar borde ha samma elpris, och det finns inget som hindrar det här så länge Sverige inte begränsar exporten till övriga EU. Jaha, det kan man ju kanske tycka då. Ett alternativ är så kallat mothandel. Man kan ju säga så här att landets produktion av el ska ju knappast, i alla fall inte i något primärt syfte, vara riktat mot exporterna, alltså. Det är ju inte att tänka på. Varför ska vi nöta mer på det här landet? Jag menar, det är klart att har man inget annat att exportera så kan ju det vara, så att säga, det kan ju finnas produkter utomlands som vi behöver ha, så att säga, resurser för att tillgodose våra behov då. Men jag vet inte hur mycket. Och varför? Det är värt att tänka på. Ja, och man, ja. Det är lite sådär. Man bedömer att det är ännu större ingrepp i elmarknaden. Motander, eller Moberg och de här, de är ju liksom inte sådär. Det fattar ju de också. Att, hur fan ser det ut liksom att inte ha gjort ett jävla handtag för att komma till rätta med det här? Utan istället har uppmuntrat det här hela tiden. Och den här situationen har ju bara förvärrats. Med de här rekord. Alltså det går ju bara åt ett håll. I den meningen. Vi kan ta analogin med dieselpriserna. Nu är ju liksom 30 kronor något som återkommer hela tiden i det här. Och den här jävla miljödieseln då. Det visar sig att den blir för dyr.
Okej. Okay. Ja, ja. Det är ju lite sådär speciellt, får man säga. Jaha, på temat då inte så bra ur perspektivet angrepp på militära angeläger, alltså, eller då den amerikanska konstitutionen som militären är satt att skydda då. Och ja, om man lägger ihop det då med det här med effekten av det här med prejudikatet på exekutivdokumentationen då, som utlämnande av sånt som ja, har försiggått i de här departementen och kring presidenten och sådär. Då kan man väl säga så här att i decennier har demokraterna och vänsterpartister kämpat våldsamt för att förhindra rensningen av statens väljarregister. Alltså, det handlar alltså om det amerikanska valet. Vänsteraktivister insåg en potential nisch och skapade någonting som heter Erik med C då, alltså, för att städa väljarlister på den, deras väg då, på sitt sätt, alltså, genom att använda sina regler också. Och ja, alltså det är någonting som heter Electronic Registration Information Center, Erik, alltså, som en medlemsorganisation främst för blå stater då, alltså. Jaha, Erik är i huvudsak en vänsterorienterad väljarregistreringskampanj förklädd till att städa upp i väljval, alltså vallängderna, alltså. Jaha, och då visar det sig då i naturligtvis fullkomligt häpnadsväckande då att det är någonting som är kopplat till George Soros. Det är ju samma gamla George Soros igen, alltså. Han med kvantumfonderna. Frågan är, kom kvantumfonderna före kvantumdatorn? Nej, den gjorde ju inte det, nej. Och förresten låg de där kvantumfonderna hos. Ja, så var det ju också. Precis. Och George Soros där. Var inte han inblandad i någon Dominion-historia tillsammans med Carl Bildt och en amerikansk general på Balkan här förleden? Ja, för ett antal år sedan, men ändå. Senare i alla fall. Ja. Kan det ha ett samband? Kanske det kommer fram. Kanske det redan är framme. Egentligen. Om man bara orkar titta efter. Det kan vara så, faktiskt. Kanske har varit framme väldigt länge till och med. Det är ungefär som den här fina före detta säkerhetschefen. Han som grundade Al-Yamamah-fonden tillsammans med Margaret Thatcher. Han saudien där. Bandar. Bin Sultan. Men vänta. Hängde inte han ihop med han Bush där? Hur var det nu egentligen med Durham där? Han, det sades ju att han begärde ut grejer med Bush. Ah, kanske 9-11 kan vara någonting här nu. Jaha. Ja. Kan det vara så också? Ja? Det kanske är en stor städning det här. Det verkar inte bättre. Ja, det kan nog vara så faktiskt. Som sagt, dråpligt är bara förnamnet då när Joe Biden då tvivlar på legitimiteten för de kommande mellanårsvalen, alltså i november under onsdagens presskonferens i förrgår. Ja, det kan lätt bli olagligt det här, sa Biden med vetskapen om att demokraterna kommer att förlora de här mellanvalen då. Ja, och det kommer bli ett blodbad då om de inte kan fuska för att vinna. Och det kan man ju säga, det är ju dråpligt värre när han håller på sådär, och det man får frågor om det här. Jag säger inte att det kommer att vara ja, lagligt. Ökningen av utsikterna att bli illegitimt blir alltså står i direkt proportion till att vi inte kan få de här reformerna godkända, sa Biden. Och det här är ju naturligtvis för dråpligt att han säger så här. Men frågan är han bara knäpp i huvudet eller? Kan det vara så? Eller är det så att han sitter så sketet till? Ja, med kopplingarna till Hunter Biden och de här historierna med energiaffärer i Ukraina, Burisma, Rosatom, Uranium One och så vidare. Ja, tillsammans med Pelosis son och John Kerry son. Sådär. Mm.
kan det vara så att man faktiskt har, man har satt residenten där för att han ska sitta där och göra det han ska göra. Och nu börjar teatern bli för jävla komiskt. Alltså det blir för dumt alltså bara. Jaha. Och ja, flera reportrar från Vita huset peppade på torsdagen då Jens Saker med frågor om Bidens kommentarer. Och det blev ju lite sådär halvtokigt skulle man väl kunna säga. Att ja, så ja eller nej tror presidenten om allt förblir som det är. Ja, just nu. Att valet i höst kommer att vara legitimt och frågan. Ja, men sa Saki och sen så attackerar hon Trump då liksom. Men det är som, ja. Nu är det som det är, va? Jag vet inte. Optiken innebär ju att det ska skapas en tanke. Det är där i den tanken som det här momentet, alltså Epifanes ögonblicket. Ah, liksom. Fan, liksom. Så. Ja, som sagt, det är, jaha, det är, hon får ju sopa igen det där duktiga tag och det blir bara värre. Det blir mer och mer idiotiskt rent ut sagt. Och jaha, svensk åklagare stoppat från att vittna i domstol om Encrochat. Och det kan man ju tycka är lite speciellt och det här verkar ju ligga i tiden. Det här tycks ju handla på något vis om den här FRA-lagen och igen då och den här avlyssningen som verkar vara milt uttryckt oklar till sin grund och vilka har rätt att göra vad och varför i det här. Är det så att man ska man ha det där helt utan kontroll? Verkligen är det rimligt med den stora inblandning av enskilda nyttomaximeringsintressen som trots allt finns i vartenda möjligt sammanhang? Och snart några till. Ja, vi har ju alla sammanhang när det gäller då Stockholmsbyråkratin och Stockholmsskolan. Och då det är själva fundamentet för Stockholmssyndromet eller tvärtom. Stockholmssyndromet är själva fundamentet för det här. Vi ska älska våra iglar, fästingar och löss i det här. Det är ju själva prylen alltså. Och jaha, advokat Thomas Olsson som har begärt förhör då med den här åklagaren då, han tycker att det här är, ja, jag finner det otroligt anmärkningsvärt att en svensk åklagare inte vill bidra till att försöka utreda hur det har gått till när man inhämtade Encrochat-materialet, säger han till Dagens Nyheter. Och Thomas Olsson anser att det var just Solveig Wollstats ansvar att man så fort fick kännedom om Encrochats anmälan till svensk domstol att man ville använda bevisningen. Ja, det är ju, nu har han alltså åberopat diplomatisk immunitet alltså. Jaha. Vad är det man vill dölja i det här? Om det är för allas bästa så måste ju öppenhet och transparens vara vägen framåt. Jag menar, hur kan det komma så att man i det här läget från åklagarsidan tycker att man ska ha en informationsfördel? Ja, det blir ju en krystad förklaring om terrorister och hej och hå. Men är det verkligen så det förhåller sig i verkligheten? Eller är det på något annat vis? Kan det vara så jävligt? Vad sa Torsten Nothin? Det svenska folket är dömt att upptäcka att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Ja, vi har sagt det förut. Ja, det är ju lite tragiskt men det är ju samtidigt bra och det här måste till nu alltså. Faktiskt, det är, man har bara följt regelverket, säger riksåklagarens verksjurist Robert Waldenström. Förhöret gällde en person som är Sveriges medlem i Eurojust och hos Eurojust finns en förordning om att det råder tystnadsplikt för de uppgifter som man får del av under sin tjänstgöring. Sverige måste följa det regelverket. Att Sverige har med att skapa det regelverket, det kan vi faktiskt också vara helt säkra på eftersom vi sitter med i det här. Och ja, det är ju som det är. Det handlar någonting om det här. Alltså, det handlar om det svenska rättssystemet som Robert O'Brien sa. Det kommer tillbaka hela tiden. Hela tiden. Och det märker ni ju nu. Det är ju liksom ingenting att be för om man säger som så. Jaha,
Det är ju efter 4 månaders förhandlingar avslutas hovrätten för Västra Götaland på onsdagen rättegången där 13 personer kopplade till gängmiljöer begärt att frikännas från delaktighet i de omskrivna mordet på en 33-årig känd kriminell i Gamlestaden i Göteborg 3 maj 2020. 4 av de 13 dömdes i somras av tingsrätten vid livstidsfängelse och en väsentlig del av åklagarens bevisning kom från tusentals meddelanden i den krypterade kommunikationstjänsten Anchor och Chat. Och det här är ju naturligtvis ja vad det är när det gäller den här avlyssningen och så vidare och Sveriges roll är den där och fransmännen hade ju liksom inte avlyssnat någonting, inte en jävla bokstav utan tillgång till transmissionen i telekominfrastrukturen, det är ju bara så. Vem är det som står för den då? Ja, så är det ju. Så är det. Ja, det är ju lite speciellt, får man ändå säga. Jaha, det är ju svensk polis och åklagare har hänvisat till det svenska systemet med fri bevis, eller den fria bevisprövningen. Och ja, högsta domstolen har så här långt hållit med och har avvisat ansökningar om prövningstillstånd. Och det kan nog vara så också att det kommer att fälla den högsta domstolen i det här landet. För den är skapad när den är skapad och den svenska, om vi ska kalla det för konstitutionella grunden, vi har ju en konstitution på det viset, men som man har i USA till exempel. Men den är ju någonstans så ägnad att den ska gynna de här enskilda intressena. Det är ju själva fundamentet, precis som den internationella rätten när det gäller Haagkonventionen. Eller ja, Genève och Nürnberg då i alla fall. I det här. Och Haag är ju för övrigt vad det är då naturligtvis. Men det är ju liksom skapat i samma anda och under samma tidsperiod. Så det blir liksom bara en konsekvens av det här. Och det är inte mer än så alltså. Så jag menar, det säger ju liksom ingenting. Hålla på, ja... Vi har byggt ett listigt system och hänvisar till det listiga systemet och folk förstår inte att det är ett listigt system som inte alls har det syfte som man har utgett systemet för att ha. Det är lite skillnad helt enkelt. Jaha, hovrätten tycker massa saker och det här är ju någonting som kommer att ta tid. Det kommer inte gå fort. Vi har liksom ingenting att hålla i och hur ska vi kunna hantera det här i det här landet? Ska vi be Jimmy Åkesson ta hand om det här? Han som inte ens adresserar... Men man har ju den här Trinde Karlsson då istället. Då kan ju han då göra det. För det är ju ingen risk att... det är ju inte det. Nej. Ja, de adresserar ju förvisso inga problem men... De har säkert tänkt att göra det om det blir så. De är säkert väldigt investorkritiska just det, tror jag faktiskt. Jaha. Det är ju så att säga en situation som kanske inget land någonsin har ställts inför som vi står inför, vi som bor här i Sverige. Det är ju så. Och ja... Om man har lyckats infiltrera och korrumpera så stora delar av planeten så kan man nog vara tämligen förvisad om att omvärlden kommer faktiskt i akt på vad är det vi håller på med här egentligen. Och framförallt ur det perspektivet att de är nog inte så där jävla sugna på att det här ska upprepas. Det tycks ju ha en tendens att bli lite långdraget. Sådär. Det kan ju vara bra att tänka på. Ja, som sagt, det där kommer vi att se en massa om. Det kommer inte att gå fort helt enkelt. Och det är som sagt, inom ramen för samma soppa nu här så har vi ju det här med ekobrott till exempel. Det är ju själva fan att de amerikanska skattemyndigheterna, amerikanska SEC... som ska komma på det och tala om det för svenska ekobrottsmyndigheten. Man får nästan intrycket av att... ja... ekobrottsmyndigheten verkar ha missuppfattat då liksom... själva... Det är som det här vi pratade om förra gången med den här Finansinspektionen och den här Erik Thedén som inte hade upptäckt hur
befogenheterna såg ut egentligen, utan han ringde och var förbannad istället på ett antal bankdirektörer som faktiskt inte gjorde något formellt fel, och det blev ju inga påföljder varken hit eller dit, och Finansinspektionen begärde ju inte ens att få utökade befogenheter, så ja, vadå liksom. Ja, Ekobrottsmyndigheten har ju inte upptäckt något viktigt någon gång överhuvudtaget, någonsin. De lyckades ju till exempel inte få Nyberg fälld för att muta Gulnara Karimova, för hon jobbar ju inte på något telebolag. Hon var ju presidentdotter, så det gick inte att muta henne. Hon var omutbar, va? I det här. Mm. Det kanske har med lagstiftningen att göra. Att lagstiftningen är avsedd för att skapa en sån situation där man kan sätta det här i system och ge sig ut över hela världen på det här sättet och ändå ha laga grund för det man håller på med. Men frågan är, tycker omvärlden det är särskilt bra? Ja, men de här diktaturerna och så vidare. Vem fan är det som sköt avlyssningen? Ja, ja, enligt den gamla devisen. Om inte vi säljer vapen så gör ju någon annan det. Mm. Men något så banalt som vapen. Det var ju då det. Det är ju 5% av det moderna kriget. Vad fan är det jag chattar om liksom? I dagens läge. Nej. Bättre upp, gubbar. Det är bara så. Jaha. Och det har kommit en ny undersökning angående Ekobrottsmyndigheten, och då har vi en lång ingress med den artikeln i princip då, och som sagt, det beror på hur man betraktar det här. Tilliten till Ekobrottsmyndighetens ledning är mycket låg inom myndigheten, alltså, visar en stor intern undersökning som det är tagit del av. Särskilt åklagarna gör tummen ner från högsta cheferna. Och jag vet inte. Kan det vara så att de här åklagarna då är en del av Ekobrottsmyndigheten som faktiskt inte har förmått prestera ett jävla skit någon gång någonsin? Är inte det konstigt? Och den här chefen då, nya generaldirektören, är ju tydligen osams med hela Ekobrottsmyndigheten. Jag har sett till prestationerna som Ekobrottsmyndigheten har visat upp i förhållande till vad folk i allmänhet uppfattar att de borde göra, så får man ju vara jävligt tacksam då och folkets vägnar för, eller befolkningens vägnar då, att den här nya generaldirektören faktiskt är osams med hela gänget. För det vore ju fan trist om det inte var så. Och vem vet, det kanske är tanken att den där är så himla bra och duktig när, så den är inte ens värd att bevara. Precis som Finansinspektionen faktiskt inte är. Med deltagare från de privata bankerna som utreds för penningtvätt. Jag menar, är det ofta man gör så att man tar förövaren som utredare av sitt eget brott? Är det vanligt då liksom? Jag är säker på att det inte är vanligt i andra länder i alla fall, även om det förefaller vara väldigt vanligt i det här landet. Det är nästan som man anar att det på något vis är satt i system för att åstadkomma vissa eftersträvade effekter. Återigen, vi tjatar och vi tjatar och vi tjatar, och det är samma sak. Men nu börjar folk se, folk börjar vakna, folk börjar förstå vad det här är för någonting. Det är stor skillnad, det är stor skillnad. Och nu går det riktigt lätt faktiskt. Jämfört med för ett decennium sedan kan vi säga så här. Det är ljusår i skillnad. Det är ljusår i skillnad. Jaha. Och ja, jag ser det som allvarligt att förtroende är lågt för myndigheten. Och hur den leds då, säger generaldirektör Monica Rodrigo till Dagens Industri. Trots att Monica Rodrigo tillträdde som generaldirektör för Ekobrottsmyndigheten redan 2018 är det först nu som en medarbetarundersökning har gjorts. Ja. Tänk vad konstigt att det kommer nu. Det är ju märkligt. Mm. Tänk om det är tajmat. Tänk om det är planerat och koordinerat i något sammanhang. Mm. De här andra länderna som inte heller är så förtjusta i Sverige och den djupa staten. Om det fanns ett internationellt samfund som faktiskt ägnas åt att bekämpa den djupa staten, alltså ordentligt, samfällt, koordinerat. Skulle det möjligen kunna vara så att det fanns eller finns registerhållning där också? Finns register?
som innehåller saker som kan ställa Sverige i ett helt annat ljus. Inte den här lögnen längre, utan i ljuset av verkligheten. Men Sverige måste komma sent i det här. Det är för utbrett. Det sitter för djupt. Det går inte att ta direkt. Det blir alldeles för mycket att tugga i sig. Det blir bara kaos. Ja, både den organisatoriska och sociala arbetsmiljön är god. Det tycker jag är glädjande och, det är helt i linje med den bild jag själv har och som även de fackliga parterna framför. Jag tycker också att i stora delar bekräftar att Ekobrottsmyndigheten är en attraktiv arbetsplats med engagerade medarbetare, säger Rodrigo då. Och det kan man ju säga så här, det är ju vilken, ja, värld, vilken, det är politikerprosa helt enkelt. Ja, alla gräl på henne, hon säger att det är så bra här så det är inte klokt, alltså alla är nöjda. Jaha, och ja, så att säga. Undersökningen reser dock ett stort frågetecken kring medarbetarnas vilja att faktiskt arbeta kvar. Ja, i det fallet får man nog nästan anta att det finns några andra och underliggande parametrar som faktiskt påverkar det här. Vad sägs om att man har fuskat med utredningar för att skapa en politisk bild som inte går stick i stäv med vad som önskas av de här enskilda vinstmaximeringsintressena? Kan det vara så? Som till exempel med Gunnara Karimova. Hur jävla dumt det än låter. Och man, i det fallet så får man nog nästan misstänka att det är så dumt att det är föga trovärdigt att inte hela den soppan är regisserad. Alltså den dramaturgin är helt enkelt för bra. Det är bara så. Alla ser hur det är helt galet och så kan det inte få vara. Det är bara så. Ja, och det är ju liksom i den senaste årsredovisningen för 2020 var personalomsättningen 8,8% och det är klart lägre än tidigare år. Men Ekobrottsmyndigheten förklarar det själv som en coronaeffekt. Där skriver man också om svårigheterna att rekrytera till vissa nyckeltjänster. Ja, vad kan det bero på? Kan det bero på att de som är där kanske är kända för att ha varit där? Och de kanske man inte vill ha in i någon annan verksamhet. Jag menar, det är ju inte så populärt på ett enskilt vinstmaximerande företag då att man får in en sån där. Nej. Kan ni göra det där så kan ni göra det här. Så att säga, och det är inte okej. Så låg moral får inte förekomma. Då blir det kaos. Och dessutom, när det blir kaos där, ja, då kommer ju vederbörande sälja ut allting. Så är det också. Så är det också. Och det går inte att komma undan. Det kommer man inte runt, som en herr Christer Petersen sa om en herr Engström. Jaha. Och man frågar då, tolkar de här svaren som indikationer på att Ekobrottsmyndigheten är en attraktiv arbetsplats? Så vi behöver titta närmare på det här, säger Rodrigo då. Det är nog sant alltså. Vi har inte analyserat det här. Nu tar du en fråga, men det ska jämföras med andra, säger hon. Ja, hon vet tydligen någonting den här ändå alltså. Ja. Mm. Och tänk om man kunde få en ekobrottsmyndighet, man kunde betala en ekobrottsåklagare för att lägga ner, till exempel om en konkursförvaltare, ja, gör en anmälan om brott mot bokföringslagen och för det saknas bokföring. Ekobrottsmyndigheten hör av sig och säger, vi lägger ner. Men vad helvete, så kan jag inte göra liksom, det går inte för sig. Så ännu högre myndigheter och en överförvaltad myndighet hör av sig. Nej, det, vad är det för dumheter liksom? Sådär. Någon intresserad part begär ut den här kanske och blir ombedd av Ekobrottsmyndigheten och skickar den här överklagan till Molom. Landet mellan fantasi och verklighet. Men då får man nästan intrycket av att de vill att torska, va? Kanske var så liksom. Redan då.
Det är liksom inte seriöst alltså. Var det Finn Zetterholm han hette, den där som sjöng den här också. Ja, ja, visa till Molom, ja. Jaha. Ja, ungefär 1 av 8 på Ekobrottsmyndigheten, 16%, alltså går nästan aldrig till jobb med den här studsen i steget som gör när de känner sig fulla av energi när de ska till jobbet alltså. Nej, de hänger nog, det är slokande axlar alltså. Det tror jag. Ganska insjunket bröst också. Det är jag helt säker på. Mm. Det är ju lite så. Som man bäddar får man ligga. Mm. Och det kanske inte läge att lägga ner där än alltså. Det skulle se jävligt konstigt ut. Mm. De är ju ändå tvungna att hålla saker. Handlingar. En viss registerhållning finns det. Redan den kanske räcker långt. Till att skapa en grund för förändring i det här. Mm. Ja, öppenhet och transparens är inget som svenska myndigheter tycker så mycket om alltså. Förtroende för myndighetens högsta ledning är mycket lågt. Påståendet, jag har förtroende för Ekobrottsmyndigheten leds, har fått indexvärdet 39 av möjliga 100. Och ja, det är ju väldigt, väldigt speciellt faktiskt så här. Alltså, vi måste fortsätta att utveckla ledarskapet på myndigheten. Det är absolut fortsatt prioritet, säger Rodrigo. Jag ser det som allvarligt att förtroendet är så lågt för myndigheten leds. Jag påbörjade arbete förra året för att utveckla både mitt eget ledarskap och ledningsgruppens. Det betyder absolut, det behöver absolut fortsätta då. Ja, jag vet inte. Någonstans måste man liksom förstå att den här Stockholmsbyråkratin, den är till för vad den är. Och inte till för någonting annat. Och ja, de är naturligtvis kränkta då över att bli ifrågasatta, de här stackars åklagarna. Det är ju så. Och jag antar att det finns lite MeToo och sånt annat där inne också. Av förklarliga skäl. Mm. Och hade det varit en man som ledde det här, då hade vi ni kunnat ge er fan på vad som skulle hända. Så det hade varit som ett brev på posten, alldeles säkert. Och som sagt, Ericsson blir jättepopulära för Investor helt plötsligt i ljuset av allt det här. Ja, men är det någon som exakt vet hur kopplingarna ser ut bakom här? Vilka har gjort vad och varför? Vilka uppgifter som finns lagrade i det här. Ja, men hur är det med Kazakstan till exempel? Hur är det med Joe Biden och Kazakstan? Till exempel. Hur är det med Ericsson och Vitryssland? Ericsson och Ukraina känner de flesta till vid det här laget. Ja. Mm. Hur är det med Ericsson och Restjugoslavien? Mm. Hur är det med Lundin Mining och Restjugoslavien? Mm. Ja, ja. Det är ju lite sådär kanske. Jaha. Och den... Ja, så säger jag så här att... Det är ju mycket med det här med... Ukraina nu naturligtvis. Och möjligen är det väl så att man måste dra det till den spetsen där så att säga. Underlivsporslinet kanske måste ställas inför någon form av ultimatum då och säga så här, nu måste vi ställa det här på krigsfot, liksom ställa landet på krigsfot. Alltså USA måste gå i krig då för att skydda Ukraina. Det kan man ju säga liksom en opinionsbildningsmässigt ganska så svår uppgift att få gehör för alltså. Det kan vi vara helt säkra på. Speciellt när man är inblandad i muthärver från Ukraina. Det är ju så, och Kazakstan till exempel och Kina och så vidare. Då finns det ju en viss problematik i det där inbyggd så att säga. Och ja, det blir ju liksom jättespeciellt när Storbritanniens utrikesminister Liz Truss då säger då att Putin måste dra till sig tillbaka för Ukraina. Det här är ju på något vis så att man dukar kulissen för någonting här. Man trappar upp någonting av en anledning. Mm. Det är ju inte så att man tror att det ska bli ett invasionsföretag. Det
säger Vladimir Putin själv då att han tycker det är mer tillämpligt att de som anser någonting i den riktningen ska söka psykiatrisk hjälp. Alltså. Och det anser ju inte ens Ann Linde eller ja, Rultqvist eller sådär. Det är inte heller det. Ja, men ändå så går det vidare alltså sådär och på något vis. Det förefaller liksom som risken skulle vara större för att när de här oegentligheterna i samband med valet i USA uppdagas på ett mer tydligt vis, alltså en ännu starkare optik, då förefaller det ju nästan lite risky business om vi skulle ha massor med amerikansk trupp i landet. Ja, men man skulle nästan kunna tänka sig att det, ja, man kanske skulle kunna spela en falsk flagga baklänges. Rent utav. Vad skulle hända om amerikanska eller djupa statengubbar då, alltså amerikanska förband, gjorde en falsk flagga för att få igång något mot Ryssland? Liksom lite grann som det här med den här 6 januari-historien. Den ledde ju till någonting nu som i sin tur leder. Det är lite sassmantänkande hela tiden där att man öppnar ett fönster liksom och sen kommer det vidare. Ja, det skulle ju se jävligt osnyggt då alltså. Man sa ju ändå från ryska ambassaden och Sverige som att de skulle aldrig komma med kriget till vårt hus. Historiskt sett kan man ju säga, det är inte förvånande att se att Sverige har dragit kriget till deras hus i alla fall. Det har hänt förr om vi säger som så. Så är det ju. Och om det är så att det här är en stingoperation. Om det är så att man använder sig av den här metoden att låta den djupa staten hänga sig själv och hänga upp snören hela skiten före. I akt och mening och tro att det är någon annan som ska hänga i den. När det väl kommer till kritan där och sista knuten i jorden och den hänger där så att säga. Så om man står på pallen och prövar om den är hållbar, så är det någon som talar om för en att du kan stoppa i huvudet där nu. Man låter dem förgöra sig själva. Helt enkelt. Det kan vara så. Det kan vara meningen för att exponera vad det är som har pågått under väldigt lång tid. Det kan vara den metod man väljer att använda gång efter gång efter gång också. Det är ju konstigt att de, och varför? De har redan allt naturligtvis, så är det. Och det här går ut på folkbildning. Det är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Det är så det är det här. Jaha. Och centralbanken menar att krypto hotar den finansiella stabiliteten och möjligheten för Ryssland att bedriva självständig penningpolitik. Men hänvisar också till att medborgare kan fara illa till följd av spekulation då diskussioner om krypto kan användas i penningtvätt och terrorfinansiering har skett i många år. Och det här är väl det någonstans man måste bestämma sig. Vad ska syftet med betalningsmedlet vara? Ska det vara då att möjliggöra arbetsdelning då genom handel? Ska det vara det primära syftet eller ska det vara lagra värde? Det kan inte vara båda. Nej. Men kryptovaluta är en vara. På det viset. Vilket ansvar, eller rättare sagt, vad är det största ett samhälle kan åstadkomma? Det är det gemensamt tagna ansvaret. Det är det. Tillräckligt många måste förstå tillräckligt mycket för att inse att för att samhället ska bestå så kan inte alla tänka först och främst på sin egen materiella nytta. Det kommer inte att fungera.
Man, någonstans skulle man ju tycka, vad fan har de inte fattat mer än så ännu? Liksom. Men, nej, nu ska vi ta det här i delar helt enkelt. Så är det. Ja, och att man från amerikansk sida håller på som man gör angående kryptovaluta och så vidare, det får man kanske mer sätta i en kontext av att de har ett mindset som är som det är. Och de måste ta sin elefant i de tuggor som passar sig bäst utifrån omständigheter och förutsättningar för varje givet tillfälle helt enkelt. Och det är inte läge än att komma med när man just konstaterar att det här är ju Fed i ett stort bedrägeri. Liksom, och det här, det kunde man ju tycka att det borde de ha kommit på för ja, ungefär 100 ja, 110 år sedan nästan. Alltså. Mm. Eller? Ja, men nu får man ta det i delar som sagt. Jaha, enligt socialminister Lena Hallengren har regeringskansliet gjort allt i sin makt för att ge Coronakommissionen tillgång till det material som de behöver, och det är helt enkelt inte sant naturligtvis. Alltså, det finns en lång rad handlingar, troligtvis hundratals, som regeringskansliet inte har velat lämna över till kommissionen. Och hur kommer det sig att den här diskussionen uppstår i det här läget? Samtidigt som det här med Ekobrottsmyndigheten och Finansinspektionen och allt det här. Det verkar ju liksom helt otroligt. Är det någon där i den statsförvaltningen som faktiskt gör det som folk, människor i allmänhet tror att den ska göra? Ja, man kan säga att det har nog blivit färre med åren i alla fall. Så är det ju. Korruptionen, eller hur? Korruptionen eller fisken ruttnar från huvudet. Mm. Och det är klart att om man då efter så lång tid börjar sätta in en människa som motverkar dem, vi ska ta då som ett hypotetiskt exempel den här chefen för Ekobrottsmyndigheten. Jag menar då förstår ju de underdelarna där och liksom bakom huvudet och så, det här kommer ju inte bli så bra. Ett friskt huvud. Usch, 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 usch. Mm. Ja, det är mycket speciellt alltså. Och sen visar det sig då att det är faktiskt folk som börjar undra då på regeringskansliet. Alltså det är fler än jag på regeringskansliet som undrar varför de inte lämnar ut de här. Alltså. Det är ju konstigt. Det här handlar alltså om handlingar och sånt som ska hjälpa den här coronakommissionen att förstå hur den svenska pandemistrategin växte fram under februari och mars, april 2020 alltså. Och det är naturligtvis, och till varje möte då i de här sammanhanget tagit fram en agenda med fem eller sju kortfattade punkter. En stående punkt har till exempel varit arbetet framåt. Dessa dagordningar har Coronakommissionen fått ta del av. Men vid sidan av de här har också funnits vad som formellt kallas annoterade dagordningar på enklare svenska då, eller på vanlig svenska eller på inte kanslisvenska då ska vi säga. Dagordning med kommentarer. Det handlar i praktiken om ordagranna talmanus för de tjänstemän som varit föredragande på mötena, en text för varje mötespunkt. Ett slags protokoll upprättade i förväg alltså. Jaha. Att det finns en lång, det är ju konstigt, har de bestämt det här innan alltså. Jaha. Ja. Det finns en lång rad handlingar, troligen hundratal, som regeringskansliet valt att inte lämna över till kommissionen. Mm. Ja, men eller hur? Dokumenten är i regel ganska omfångsrika. Den 18 mars 2020 är den vanliga dagordningen på en halv sida, men den annoterade är på 8 sidor, den 25 mars 7 sidor, den 8 april också 7 sidor och så vidare. Ofta har det varit Mikael Damberg, statssekreterare Elisabeth Backteman, som har lett mötena och hållit i föredragningarna, ibland tjänstemän från krishanteringskansliet eller från andra departement. De kommenterade dagordningar från pandemins inledningsskeden vittnar om strategiska diskussioner på hög nivå, var man befinner sig i arbete och vilka avvägningar som behöver göras, om handlingsalternativ i olika
olika nivåer av smittspridning, alltså vad medierna kommer att meddela. Vad som ska ske om situationen blir så illa att man måste prioritera mellan olika samhällsverksamheter med mera. Dokumenten ligger prydligt sorterade i regeringskansliet interna dokument. Hanteringssystem, en mapp för varje månad och en undermapp för varje möte. I mötesmapparna ligger också deltagarlistor och bilagor. Enligt källan har kriskansliets ledning fått frågan från anställda om varför Coronakommissionen inte fått se de här dokumenten, för att de inte har frågat efter dem ska svaret ha varit då. Det verkar lite eljest, men allvarligt talat, alltså, kan det här verkligen, är inte det här lite väl? Jo, det är lite väl alltså. Det är riggat så alltså. Man är tvungen att spela det här spelet. Och varför? Därför att man måste skapa en optik för att människor ska se. För att det ska skapas en bild som talar för sig själv. En talande bild alltså. Den sätter ord på sig själv. Mm. Så att det blir självklart. Ja. Det är ju lite eljest kanske. Eller? Jaha. Det finns en regeringskansliets ledning vill dock fortfarande inte bekräfta handlingarnas existens. När jag kontaktar kansliets tidigare chefstjänsteman Karin Lindgren, idag senior rådgivare på Justitiedepartementet, säger hon att det inte känns rätt för mig att svara på den frågan och hänvisa vidare till nuvarande kriskanslichef Katja Anell. Katja Anell trycker bort mina påringningar 7 gånger och skickar ett sms att hon hänvisar till regeringskansliets presstjänst efter hon inte har tid att svara på min ja och nej fråga om det finns annoterade dagordningar. Och ja, vad ska jag säga, känns för jävligt att regeringskansliet försvårar för kommissionen, säger en av källorna här då. Och ja, säger min ena källa alltså. Ja, och det är svårt att inte hålla med, men från och med nu vet Coronakommissionen vilka dokument man ska fråga efter, det som Lena Hallengren inte fanns, varsågod alltså. Och det här är alltså från Svenska Dagbladet. Vad är det här nu egentligen? Jag tror man måste vara rätt så svensk för att inte fatta det här. Det är helt självklart nu vad det här är för någonting. Helt självklart är det. Jaha, och då tar vi lite mera komik, eller snarare kanske lyteskomik då. Och ÖB, han är naturligtvis jättekomiskt i många avseenden. Kanske inte i alla riktigt. Men ÖB om försvar mot drönare, vi kan skjuta ner dem. Det finns kompetens och befogenheter att hantera drönarattacker. Det säger ÖB-förlare Mikael Bydén i TV4 Nyhetsmorgon. Vi kan skjuta ner dem om det finns den förutsättningen, men också påverka systemen på andra sätt, säger han och fortsätter. Om vi kommer vara på rätt plats och i rätt tillfälle kommer vi att plocka ner en drönare. Jaha. Det kommer aldrig att ske alltså. Ja, men det är väl ungefär som Saddam Hussein när man ska göra invasion i Irak och säger att vi ska invadera det där för vi ska ta Saddam Hussein och hans söner. Ja, man sätter ju inte igång ett sånt företag som kostar miljarder och för att göra en invasion av ett land liksom. Med mindre än att man kan fullfölja, för det är ju inte vårt enda syftet om man uttrycker sig lite hovsamt. Ja, då har man Saddam Hussein redan själv. Det är enda garantin för att den inte kommer utlämnad. Det chansar man inte på helt enkelt. Ja, men som sagt, om ÖB någon gång kommer hamna på rätt plats vid rätt tillfälle med rätt utrustning, i rätt tid, rätt plats, rätt utrustning, ja, då kommer de minst att plocka ner en drönare. Och bara för jag sa så där då, så ska vi väl få se, och sen kommer det stå made in, ja, Ryssland. Ja, ja, ni förstår själva. Ja. Och under den senaste veckan har flera drönare setts runt om i landet, bland annat över kärnkraftverken Forsmark, Ringhals och Oskarshamn. Bydén säger att man haft liknande incidenter de senaste åren, men att han förstår att det inte finns någon oro i läget, eller kring det här då, läget i vår omvärld. Han uppmanar till källkritik och uppmärksamhet istället här då. Och det gäller i högsta grad de uttalanden han själv för med sig. För någon trovärdighet värd något i det här sammanhanget, det ska vi inte belasta den svenska porslinets axlar med, förlåt. Ja, inte på en fredagkväll i alla fall. Sådär. Ja.
Det verkar ju dumt alltså. Ja, fråga Hultqvist annars. Eller hur? Ja, men det är ju lite tjusigt det här, det måste man ju också säga. Ja, vi tog upp för länge sedan, alltså det är ju år sedan nu, och det här jävla eländet med dammarna, jag tog upp det första gången i Västerås då på den här föreläsningen och tyckte väl liksom att ja, det är ju deprimerande att tänka så här som vad de kan ställa till, men det, man får nästan se det som att den här jävla cementfirman då, Cement av Skanska de här, de och Heidelberg de här, det är ju som det är där. Och de har ju varit med rätt mycket i bygget av byggnationerna av de här. Det finns ju alltid en annan part som är alltid ABB som är med i de där sammanhangen när det gäller kraftutvinningen då. Mm. Och överföring och styrning och sådana grejer. Och det är ju ofta, det är dubbla system, så alltså det är inte bara genom elen så att säga, utan det är även genom telekommen då. Och vilka det då är. Ja, ni förstår. Ni förstår. Och ja, nu kommer det fram då hur man har så att säga, ja, hur det hände i Syrien då, när man, det var ändå bud på att den djupa staten skulle lyckas blåsa en sån här jävla damm då. Och det blir ju en enorma effekter naturligtvis. Och sen hade man ju då skylt på, ja, den part som skulle beskyllas för någonting helt enkelt. Mm. Man hade ju kanske sagt då att ja, Assad ligger bakom det här, och det här är de här terroristerna och de har vi just skjutit. Mm. Ja, så är det. Jaha, och så har vi gamla Pegasus igen då. Och jag vet inte, ja, Pegasus Spyware då har varit i farten då i El Salvador och trakasserat en massa journalister då i de här sammanhangen. Då man kan väl bara enkelt säga att det här med Kalle Blomqvist-metoden, den är ju inte sådär jättesvår. Alltså man kan slå in El Salvador plus ABB eller El Salvador plus Ericsson i sin webbläsare, så kommer man ju, det här är ju liksom skitsvårt alltså. Tyvärr är det ju naturligtvis jättetyvärr alltså att det här är lätt för er nu. Ni vet ju hela tiden vad det här hamnar i. Och det ska jag passa på att säga också. Jag ska tacka lite för, det finns ju de i alternativrörelsen som faktiskt rycker upp sig lite. Och försöker ta sig in till en mera rimlig problemformulering i förhållande till verkligheten. Det är jätteskönt att se. Jättebra faktiskt. Fantastiskt bra. Det är ju så. Ja, och som sagt, på tal om kosmoskatter. Och det här med ja, herr Djokovic och hans tennis och så vidare. Och så hade han diplomatpass. Och, ja, det var ju konstigt. Det verkar, gick ju politik där direkt. Mm. Och nu har han börjat med något företag här också. Och det där har väl nästan bäring på läkemedelsindustrin, skulle man kunna säga. Mm. Och det här med Pfizer. Vem var det som stod för granskningen av Pfizers vaccin egentligen? Mm. Varför ville man ha det hemlighållet så lång tid? Mm. Var det teater allt det här faktiskt? För att väcka folk just till eftertanken. Skapa en bild. Kan det vara så? Mm. Kan nog vara det. Kan nog vara det. Det kan nog inte vara någonting annat. Ja, och det här med EU måste bli mer självförsörjande på el alltså. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju vad det är nu. Faktiskt. Och hur ska det bli mer självförsörjande? Vad är det som står till buds? Och varför har det möjligtvis inte anförs tidigare att det faktiskt står till buds som kanske till och med det bästa möjliga som någonsin har funnits. Mm. Vem skulle förlora på att det skulle finnas så mycket el eller energi och så låg kostnaden? Det är märkligt. Jaha. Och
vad ska vi säga, ja, USA och Ryssland försöker ta över Ukrainas regering inifrån. Vänta här nu. Var det inte just det, är det inte det som pågår i USA? Eller har pågått i USA väldigt länge? Det här. Mm. Hur har man betalat de här egentligen? För det här, det går inte liksom att, det blir för jävla ruttet alltså. Om man betalar rakt av. Det kan, man kan inte ta den risken. Hur betalar man en sån som Stefan Ingves? Hur betalar man svenska politiker? De får ju handla med aktier. Mm. Om man säger så här. Hur kommer det sig att de här politikerna överträffar indexen i det här? De här aktieanalytikerna, det verkar liksom inte vara riktigt lika skarpa lirare som politiker i allmänhet som håller på med aktier. Sett i utfallet alltså. Hur kommer det där sig? Ja, det är klart att de här aktieanalytikerna kan ju göra en viss förtjänst i att valla den breda massan åt det ena eller andra hållet, naturligtvis. Så är det ju. Men det finns fler möjligheter i det där. Så är det. Handlar om teknikaktier på Nasdaq så kan man vara helt säker. Behöver man inte ens. Då är det färdigsnackat helt enkelt. Ja, då kunde de lika gärna ha varit techmiljardärer. Så. Och ja, första valet sedan Barbados blev en republik alltså, och därmed gjordes landet av med Storbritanniens drottning Elisabeth II då som statschef. Den rollen fick istället då den 72-åriga Dame Sandra Mason som den 30 november svors in alltså. Och ja, det tycks vara någonting som händer med de här kolonialväldes ambitionerna. Det tycks gå baklänges. Det tycks gå smått. Det är speciellt. Men ni är fantastiska. Så är det. Ja, med bara en dryg månad kvar till Coronakommissionen ska presenteras i slutbetänkande har regeringen alltså skickat över sammanställningar över de hundratals möten som hållits i en särskild krisgrupp i statssekreteraren. Och som sagt, det här ska alltså spelas ända in i väggen. Det är bara så. Och syftet är ett och samma. Det är folkbildning, helt enkelt. Människor ska förstå. Och att man i det här läget inte håller på med det, folkbildning, det är otroligt märkligt. Och nu ska inte jag liksom, det är inte för att nedvärdera så som, men de här demoserna och de här grejerna alltså. Om vi nu säger att den här historien med 6 januari 2020 i Washington var någonting som var riggat av underrättelsetjänsten. För början var det vänligt. Men det blev ju kapat omgående och då dök Epp och grabbarna upp där. Och så stökade det till sig då naturligtvis i det här. Vi måste ju invadera och så vidare och sådana grejer. Mm. Men sen var det ju faktiskt kontrollerat redan från början också det här. Så FBI gick i fällan i det här. Och det var ju det som skulle bevisas. Men hur många lager som finns i det här, det är ju hart när omöjligt att säga på förhand, faktiskt. Men att det här förekommer, det är helt säkert. Och det är bara frågan om vilken omfattning och vilka uttryck det här ska ta sig. Det är klart att i det här läget, när situationen ser ut som den gör, ja, då kan man väl säga så här, då får vi nog anta att när investor, så att säga, för trovärdighetens skull börjar köpa upp aktier i de egna bolagen och Forsell håller en sån utläggning och det har framkommit då på bredare front vad egentligen det innebär med att Donald Trump blir tvungen att lämna ut de här handlingarna, eller hans administration kan inte hålla. De har ju bromsat, ska vi säga. Ja. Och man kan begära ut gammalt. Och det är klart att
i det läget så finns det ju en massa krafter kvar i den djupa staten som inte kanske har den stora strategiska bilden klart för sig. Och risken för att sådana ska agera och intervenera i sådana här sammankomster i det här läget, den måste ses som betydligt större än att låta bli och gå på det där. Och frågan är då för, om det är vad som är bra, om det nu är så att ett gäng sådana här dårar i någon liten liga då har bestämt sig för att nej, vi tänker inte ge oss sådär. Vi tänker fan hålla grundstump. Vi har det här och det här och det här att torska på. Och tro mig, sådana strukturer finns det alltså. I det här landet. Det är alldeles säkert. Alldeles säkert. Och jag tror vi ska påminna oss lite grann om det här med Stig Engström. Jag tror vi ska påminna oss lite grann om skytteklubbar. Jag tror vi ska påminna oss själva om lite om Stay Behind till exempel. Jag tror att hon, tant Ramberg där, som tycker en massa saker, är ett exempel på sånt. Faktiskt. Advokatsamfundet då. Jag tror faktiskt det. Det är advokatsamfundet som faktiskt är med. Dan Eliasson. Som minns han inte är advokat. Det verkar konstigt det där. Det verkar ruttet. Korrumperat. Förgiftat. Omoraliskt. Ja. Och ja, vad ska vi säga? Det här med Hallengren är ju ett kalasexempel naturligtvis. För befolkningens skull. Och ingenting annat. Nu måste man förstå att det som ses framför oss är egentligen någonting som ska skapa eftertanke, som ska leda fram till någonting annat än det som vi trodde förut. Och det ska bli uppenbart att det är så. Det ska bli för dumt. Så här jävla korkat kan det väl inte. Det här är inte den typen av människor som man vill ska leda någonting. De är uppenbarligen inga ledare. De är egennyttiga kräk, det är helt säkert. Punkt. Ja, faktiskt. Jaha, och ja, gång på gång faller västvärlden i Vladimir Putins fällor. Det skriver Alexej Navalny i brevkorrespondens med tidskriften Time. Den fängslade ryska oppositionsledaren anser att Putin presenterar vansinniga och skrattretande krav. Till exempel att den ryske presidenten i USAs, Joe Biden, det där är kanske lite sådär väl tydligt alltså, då undrar jag i vänna ordning, han är väl den ryske presidenten och den amerikanske presidenten kanske, men det heter den ryske presidenten och USAs Joe Biden, alltså han kanske tycker han är resident då och vill inte genera sig själv då och skriva resident, utan för president kanske han inte tror han är då, ska sätta sig ner och bestämma Europas öde som om det var, det heter som om det vore 1900, men det är nog omniskt fel tror jag snarare. Som det vore 1944, men att västvärlden ändå låter sig luras gång på gång alltså. Jaha. Men där 44, vad var det för något då? Ja. Det kan man fråga sig. Navalny, han kände Carl Bildt här för mig. Då? Ja, de hade väl någon eller nej, inte. Jo, eller? Ja. Och han har ju förresten polonium här också, va? Ja. Var det polonium med kalsongerna till och med? Ja, eller var det inte det? Ja, det var något sånt där i alla fall. Ja, ja. Drönarna skapar nya förutsättningar för krigföring i luften alltså. Och som sagt, ja, gråzonskrigföring, lägg det ordet på minnet. Och svenska ord är ju som det är. Det var väl till och med så att det fanns någon liten, ja, kuplettserie där som heter Svenska ord, eller var det inte så? Jag får mig det. Det har ingenting med styra tankar att göra i alla fall. Det är helt säkert alltså. Det är alldeles säkert. Och de här drönarna är naturligtvis vad de är i den meningen. Och det är ju bara konstaterat, så är det ju. Ja. Och ja, vad ska vi säga? Det är den
svenska teknikutvecklaren och mångsysslaren Wallenberg som kontrollerar telekominfrastrukturen i 184 länder och även sysslar med kraftförsörjning, internet, 5G, nanoteknologi, AI, robotar och vapenhandel i övrigt. Kan man ha vävt ihop liksom massa saker här? För kan man ha fått påtalat för sig någonting i det här, i de här sammanhangen? Telekrigföring är ingen ny gren för dem, alltså, så kan man säga. Det är liksom, ja, så. Mm. Ja, ja, men man får väl tänka till hur man tror det är, helt enkelt. Ja, sådär. Jaha, och vad ska vi säga? Det här Ericsson är ju naturligtvis patentdisputen fortsätter, det här med Apple stämmer Ericsson och så vidare. Och ja, man vill då så att säga, se bannlysning av all import av Ericssons mobila basstationer. Och ja, det är ju, ja. Man anser då att Ericsson utan tillstånd använt sig av 3 av Apples patent med koppling till trådlös laddning och antenner. Vänta här nu. Vad är det man säger för någonting? Trådlös laddning. Jaha. Det var ju konstigt. De har sånt, ja. Trådlös laddning. Ja. Och kineserna har antigravitation. Jaha. Ja, ja. Det ser man. Ja, inte vet jag. Märker verkligen det där. Ja, ja. Och så har vi då den heliga stolen naturligtvis. Det blir jättepopulärt naturligtvis när ex-påven kände till en massa sexuella övergrepp och vad det här är för någonting med katolska kyrkan och vad de har hållit på med och Vatikanens arkiv. Och sen går vi tillbaka till 30-talet och Bernardino Nogara och de här lirarna som har hållit på i den meningen. Det är ju vad det är, helt enkelt. Det finns inget annat. Inte något annat, gör inte. Och det är klart att Mussolini lät dem där vara. Tror väl någon det, ja. Det tror väl någon. Det var liksom aldrig aktuellt med något annat. Och ja, vem är det som håller tummen i ögat på dem där då, tror? Det kan man fråga sig. Men ja, informationshantering, det är de beroende av. Det är alldeles säkert i alla fall. Jaha, och Boris Johnson då, han är ju som han är. Och, så att säga, Johan Hakelius skriver då, ursinne och självförakt, britterna enas mot Boris Johnson. Ja, kan det vara så? Kan det vara på något annat sätt? Kanske det här går ut på väckaren, brittiska befolkningen. Boris Johnson, han är ju liksom inget Labour-typ sådär, alltså. Boris vet hur man spelar för att vinna. Vinna vad? Vinna vad? Vinna för egen del? Eller vinna för Englands del? Det är ju inte samma sak, det är olika saker. Vilket kan det vara egentligen? Vinna vad? För vem? Till vilket pris? Vilken kostnad? Mm. Vad är bäst på kort och lång sikt? Vad är farligast på kort och lång sikt? Så, det klarar Boris av att bedöma. Alldeles, alldeles säkert. Han vet mycket väl vad Pegasus var för någonting. Jaha, det är knappast för de resurssvaga regeringen gör sin heroiska insats. Snarare är det så att socialdemokrater som är livrädda för att stöta sig med villaägare, skriver man i Aftonbladet då. Och ja, det kanske man kan tycka sådär, men nu är det ju liksom inte det som är poängen lite grann, utan det blir lite, så att säga, de som fortfarande är kvar lite grann i kulissen då, till exempel socialdemokrater då, som tycker faktiskt att sossarna kan vara bra liksom. Ungefär som jag trodde en gång, faktiskt, att det skulle gå att förändra socialdemokratin inifrån. Det kan man säga, ja, det gick upp i och för sig alldeles för långsamt, att det var betydligt mycket värre än jag kunde ens föreställa mig. Med min bakgrund så hade man ju kunnat tänka sig att jag känner till de minst moraliska människorna på planeten. Väl, det kan man ju säga, det är i många stycken så. Men jag vet inte fan alltså.
speciellt gäng det där helt enkelt, yrkespolitikerna faktiskt. Och utredarna för stormningen av Kapitolium fortsätter att närma sig USAs före detta president Donald Trump och hans innersta krets då, där i Expressen. Och nu uppmanas hans dotter Ivanka Trump att hjälpa utredarna och ja, samverka säger de. Mm. Det är nog lite så här att om en grej är på det viset, det är klart att det måste ju finnas några saker också som gör att det inte ser helt, att det bara är riggat med för att bli något jävla Sassmans fönster av allting alltså. Det måste ju finnas några till alltså. Som ska, det ska gnysas och gnällas lite och sådär. Lite spel fram och tillbaka för galleriet sådär. Det måste det vara. Men jag undrar om inte hon Ivankarna har idéer, tankar. Tillgång till information rent utav. I något sammanhang. Kan det vara så? Det kommer vi säkert få se här. Vad det lider. Jaha, och det här med då Joe Biden och hans residentskap. Det är ju vad det är alltså. Och mycket av det här bygger på egennytta. Och den här egennyttan då, den kommer att komma till sin spets nu. Och när börsen ska ner 45%, alltså som då en Wall Street-legendar Jeremy Grantham säger då, det kan man ju säga, 45% är inte så jävla farligt med avseende på ett valutafinansiellt systemhaveri. Nu tar inte han hänsyn till det utan han ser direkt krasst då till aktiemarknader och såna här grejer, men det, så blir det ju inte. Det är ju mätverktyget som kvaddas. Och vad ska man säga, finansiella instrument, de tar stryk och inte bara i det här fallet, som säger, men 45% är 45% också. Allt som är över 45% är också 45%, fast plus lite till. Så man kan säga så här att det kan, om det blir 90% så är det fortfarande 45%. Och lite till. Så. Ja. Det är dags när som helst, påstår han. Och den här gigantiska vindkraftsparken här i Sverige, den kommer att synas hela vägen från Bornholm till Blekinge där. Och det här tycker naturligtvis då den här, ja, Jimpans gamla donna Louise är jättebra. Eller inte kanske så bra, men hon tycker också om kärnkraft så. Alltså, men hon vill inte säga nej än riktigt. Och jag vet inte. Det finns ju en risk att det kommer fram en massa saker. Även ur att lyfta henne just nu alltså. Och det här. Jag vet inte fan alltså. Det är lite för bra alltså för att, ja. Sådär så att. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Det är faktiskt udda helt enkelt. Och ja, Sölvesborgs kommun, ja, precis. Och ja, vi gör inte skillnad på olika typer av näringar som kommunalt styre och från den kommunala stolen. Varje projekt är unikt när det gäller förutsättningar och ska inte blandas samman när det är dags för kommunen att yttra sig. Då gör man det alldeles för lätt för sig. Det här, har i det här fallet, ja, du nämner inte funnits någon anledning för oss att motverka någonting, säger Louise Eriksson. Alltså, det betyder inte att jag inte tycker att det är av stor vikt att Sverige ska satsa på kärnkraft, eftersom det är viktigt med stabil elproduktion över tid som hushåll och näringslivet kan lita på, förklarar Louise Eriksson. Ja, jag undrar, så här flundrar jag. Men det finns i alla fall saker som tyder på att en viss orientering mot, ja, filosofisk materialism alltså förekommer i det sammanhanget i alla fall, historiskt sett. Så. Ja, det kan man ju säga. Många ovaccinerade patienter önskar att de har tagit sprutan och jaha, visst, vi ger andra behandlingar också som kortison och blodförtunnande medel, men syresättningen är i särklass viktigaste enskilda åtgärden i behandlingen av covid-patienter, säger Magnus Paulsson. Ja, okej, det är noterat då alltså, och de äldre på, ja,
särskilda boenden, de fick inte syrgas för de sa att det inte hade någon effekt. Och i början på pandemin då säger någon initierad som har verkat inom den här svängen då. Ja, hur fan har det blivit så här? Ja, covidiotin är intellektuellt död. Det har alla förstått, eller väldigt många förstått i alla fall. Och hur det är med de här som gnäller nu då? De har fått jävla massa elnoter helt plötsligt. Hur fan är det där? Hennes elnota femdubblades från 22 000 till 100 000. Och då, vad fan då liksom? Jävla gnäll. Antingen ska privata vinstmaximeringsintressen få hålla på med det här. Ja. Och då är det ju så. Då är det bara att hålla käften. Eller också får man väl adressera vad som är problemet. Hur jävla svårt ska det vara? Egentligen. Nej, det där går bort. Helt klart alltså. Det där är bara löjligt. Det är omoget skulle man kunna säga. Det är lätt infantilt. Det är det. Ja, som sagt. Det är som det är nu helt enkelt. Jaha, och Bill Gates planerar för värre pandemier i framtiden, skriver då News Voice. Och det får fan stå för News Voice. Helt enkelt. Det är bara så. Många av de här i de här alternativrörelserna ska ha beröm för att de faktiskt försöker närma sig det här på ett mer rimligt sätt. Andra får fan med tänka till lite grann alltså. Om man inte har fattat att Bill Gates betalar licensavgifter ännu, så får man titta på myset från i onsdags som sent om sidor kom upp ska vi säga. Och det kämpades tappert naturligtvis från Skåne för att få upp det här. Men det jävlas ibland helt enkelt. Så, och mina avstängningar de har ökat med timmar då sådär. Enstaka timmar också. Lite halvlustigt. Det verkar ska hända någonting här ungefär nu faktiskt när jag är fri från Facebook. Och det är ju lite trevligt att konstatera att jag är. Och hoppas det blir bra. Allting. Och jag vet inte. Det känns som att vi här någonstans har gått igenom så långt vi behöver i den meningen. Vi kan ju ta upp det här med ryska ambassaden i alla fall och deras lilla skrivelse eller skrivning i det här. När det kommer till ja, just det här var liksom ja, vi skulle vilja ha en god grannskapsrelation med våra svenska partners och utveckla en ömsesidig fördelaktig dialog med dem på alla områden inklusive säkerhetssektorn, som upprepade gånger officiellt erbjudits Stockholm men har fått avslag eller snubblat över en grav tystnad. Och att försäkra vettiga svenska medborgare, Ryssland kommer aldrig hem till er med krig. Och alla insinuationer om motsatt syfte är att övertyga vanliga skattebetalare att lägga mer pengar på militära behov och lyda dekret från andra sidan havet eller Atlanten då. Som sagt, det börjar bli rätt tydligt vad det här är för någonting. Och när det inte 4-5 sprutor vaccin räcker till exempel, och när 5 miljoner i böter till Bahnhof då, för de måste lämna ut uppgifter till polisen, och Sverige blev dömda i Europadomstolen för de här fasonerna med FRA-lagen, och vi står och skriker åt alla andra att de ska acceptera internationell rätt. Ja, vad är det här för någonting egentligen? Ens? Det får man faktiskt tänka till lite på här. Och som sagt, Expressen börjar skrika om Ann Ramberg som har börjat bli nervös för att verkligheten kommer knacka på dörren. Och nu tycker att man inte ska rusa åstad med den här och svälja den här propagandan från den djupa staten angående hotet från Ryssland. Det här är tiden. När sångfåglarna stämmer upp. Dörrarna till helvetet öppnas. Och befolkningens medvetande ökar. Enormt alltså. Det blir ett enormt steg. När bilden av verkligheten ges en optik som går att sätta ord på.
De gamla känslogrunderna, värderingarna faller ner i helvetet. Så är det. Vägen dit kantar av sådana. Vägen därifrån. Ja. Den bygger på något annat. Den bygger på kritisk självrannsakan. Ökad självförståelse. Ja, det är speciellt nu, det måste man säga. Det är mycket, mycket, mycket speciellt, vill jag nog påstå. Med det, kära vänner, så får vi nästan se att den här veckan har gått till sin ände. Och ni ska som vanligt ha det största av tack för det ni gör. Ni är fantastiska. Helt otroligt. Helt otroligt. Och det här är enormt roligt att få uppleva tillsammans med er. Och det här är planerat. Det här är regisserat. Det här kommer att bli bra. Men hur lång tid ska det ta? Vad är det som krävs? Ja, det som krävs det är tillräckligt många förstår tillräckligt mycket för att på ett sätt kunna beskriva verkligheten så att andra i sin tur kan förstå mer av verkligheten. Ledning till upplysning. Vidare ledning till upplysning. Med det sagt, mina vänner, ni ska ha ett stort tack för den här veckan och det här myset. Och så får vi väl önska varann en trevlig helg och sen får vi väl se om jag får komma ut på Facebook. Det är väl inte att ge sig fan på, men vi får hoppas på det bästa. Okej, trevlig helg.